Hej, hej man, heter Jo och idag kör vi lite F1 2021. Jag tänkte inte påbörja någon ny karriärläge eller så. Bara för att den karriärlägen jag hade, att den försvann. Jag undrar vad som är med en, men saven bara försvann, allting försvann. Serietripp, men whatever. Så det jag tänkte att vi kör istället är att här har jag hela LA till så bra som möjligt. Oj, nu la jag till den här. Så bra som möjligt 2021 kalendern då. Så jag bara in i allting. Austria, Austria där och så. Så ja, till exempel Qatar finns ju självklart inte, så att samma med Turkey liksom, det finns inte, så att det är lite svårt att fixa det. Nu ser jag att jag har den här nere då. Nej, det har jag inte. Så jag har hela den här. Så om vi går vidare här, tänkte jag att då jag var näkert för jag vill köra som Lewis Hamilton eller Max Verstappen. Men jag känner att jag vill gärna vara att så här som en simulation, så här, kan jag vinna VM:et som Max då, eller kan jag vinna som Lewis Hamilton, tänker jag. Så att jag får ut någonting till 2022 eller 22. För jag kommer skaffa det. Så att jag kan ju bara ta någonting tills det, och att starta en ny karriär, det kanske inte är det bästa liksom. Så jag känner att vi kör, men jag känner att Lewis Hamilton är egentligen bättre att välja. Med tanke på att Max vann ju, och så kan man vara som redemption för Lewis Hamilton. Så vi kör som, helt enkelt som Lewis Hamilton. Och nu ska vi se allt här också. Vi kommer köra qualifying. Ja, vi kör fan full alltså. Och så kör vi long, så vi får någon form av video. Assist, ja det är jag. Rules and flags, jag kommer köra regular on. Så vi ska ha stun, increased. Bara för att, ja. Ja, liksom. Might as well have some fun, va. Simulation, 95 kommer jag köra på. Kanske dra ner det på några banor, men vi får se. Weather. Realistic. Jag kan ju obviously bara ändra allting, men det vet jag. Ja. Weekend structure, så är det där, ja. Just det. Så nu är det helt enkelt dags för Bahrain. Så ja. Jag kommer köra qualit. Så vi ses helt enkelt efter qualifying. Okej, så Q1 är nu klart och som ni kan se här så kommer jag tvåa. Jag är Lewis Hamilton då, så jag kommer tvåa. Men det är Q1 så att svänger så stor roll. Och jag tänkte köra med mediums faktiskt på Q2. Så vi får se hur det går. Okej, så Q2 avklarat. Jag kom fjärde plats. Körde med mediums då så att 7 tens off. Men det betyder att vi kommer ha en bra chans på racet att börja på mediums. Men nu är det dags för Q1, eller vad säger jag, Q3. Och ja, där det gäller helt enkelt. Okej, så jag tänker att jag kör det här Q3-varvet medan jag räcker. Jag körde ett varv, det blev 1.27.7 som jag kan se där uppe. Jag kommer ha det här sista försöket på mig, jag hoppas inte att någon kör ut nu. För då kan det bli trafik och grejer. Vi får se, för jag kan köra snabbare det här varvet. Så jag kommer inte att prata speciellt mycket hemma. Okej, så 2 tens ner nu, det är hur bra som helst. Det verkade lovande tills det där hände.
Nu är Anten upp, så det är nice. En 27N. Det var jävligt tjejt. Jag tror nog jag nöjer mig med det varvet faktiskt, så att jag tänker retire nu och så ser vi hur vi hamnar. So we'll be fronting the grid. Hamilton, Verstappen and Valtteri Bottas. Vi blev helt enkelt. Really just getting started. Make sure to join us again for lights out tomorrow. Vi blev helt enkelt etta då med 5-10, så det var jag kunde ju nöjt mig med det första varvet. Men ja, Andrew N är vårt bästa varv, så vi får se hur det blir på racet som vi kör nu då. Så att, ja, vi hoppar rakt dit. Who'll start from P2? Moving on to the rest of the grid, we have Bottas, Perez, Lando Norris and Ricardo, Leclerc, Sainz, Fernando Alonso and Sebastian Vettel, Gasly, Ocon, Yuki Tsunoda and Stroll, Russell, Giovinazzi, Kimi Raikkonen and Nicholas Latifi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Okej, så som ni såg där då, så jag tycker jag kör så här bara. Det blir jättebra. Och så kör vi med typ det här bränslet. Så ja. Jag kommer göra som jag gjort med de förra karriärvideorna. Där jag gör som en voiceover. Så att ja. Eller ja, voiceover, men. Vi kör helt enkelt racet. Så vi syns efter racet. Eller ja, syns under tiden racet där. Okej, så vi har bilarna nu lined up här. 5 lampor. Och där är de iväg. Är en startar. Bra start från Lewis, bra start från Bottas. Bottas. Inga riktigt. Oj, där dyker de ner på Lewis Hamilton. Max-trappen kan inte komma någonstans där. Perez och Bottas fightas. Bottas av ledningen. Lewis kommer upp långsidas med Perez där. Side by side för Lewis och Perez. Just nu Bottas har en stabil ledning. Max-trappen precis bakom. Lewis går förbi. Nej, det gör han inte riktigt, men Max Verstappen tar chans här. De fightas nu i S-sektionen. Ingen riktig vinst där. Max Verstappen side by side med Lewis Hamilton. Lando Norris är sugen ut här, där bak. Vi har Lewis nu, P3, Valtteri Bottas i en stabil ledning. Okej, varv 3 nu. Max Verstappen har försökt men inte lyckats, men nu har han chansen med deras insidan här. Det är kontakt. Lewis och Verstappen har kontakt. Och det där var ingen trevlig smäll. Jag tror tyvärr det blev damage. Tack vare att han backar av nu som in i bomben. Norris. På väg att ta han. Men jag tror tyvärr det blev damage för Max Verstappen där. I den kontakten. Varv 3 utav 29, se här. Ja, vi har satt på att dyka ner. Det blir ett battles här nere. Nicholas Latifi och Esteban Ocon. Esteban Ocon gör en väldigt fin litet dyk där. Han var side by side. Men Esteban bromsade lite senare, så att det gav han 12:e plats. Okej, så vi är på varv 8 utav 29 och Lewis Hamilton har tjänat väldigt, väldigt mycket tid här. På med Sergio Perez och Valtteri Bottas. Vi ska se ifall han kan göra någonting. Även på sådana här mediums så har han kunnat komma ikapp nu när han har deras. Det har han. Ska han försöka någonting här. Otroligt dyk här på insidan. Perez lämnar bra med plats. Och han fick det där väldigt fint där, Lewis Hamilton. Och nu här, näst sista kurvan kommer han ut ur. Ska ha Lewis Hamilton fart i däcken så att han kan kanske köra om
Valtteri Bottas han går för ett dyk på utsidan. Lite kontakt där. Så jag ser Bottas dyker in fast det är för att göra normalt på påstopp. Och Lewis har ledning med Sergio Perez right behind så att säga. Okej, så Lewis Hamilton kommer nu ut ur sin depåstopp här medan Valtteri och Sergio fightas just nu här inte turn one. Vem kommer komma ut här? Ser ut som att det kommer bli Sergio som får bättre linjen. Bättre grepp medan Valtteri bara åker ut på curbsen. Vi har Lewis Hamilton nu precis bakom just gjort sitt sista depåstopp. Medan vi har grabbarna framför så fortfarande behöver vi göra ett depåstopp för att deras däck ska kunna hålla liksom. Så vi ser hur Lewis kan göra nu med hårda mot mjuka däck. Och det verkar som att Lewis Hamilton kan handskas väldigt bra nu när han är DRS. Valtteri Bottas går defensiv. Hur kommer det att sluta? Into turn one. Lewis Hamilton, liten dive bomb. Utsidan, där får han. Får han bättre grepp här emellan. Ja, det är fortfarande ganska lika här. Vad ska han göra nu då? Stor dive här på sin teammate. Fortfarande en fight här. Valtteri Bottas verkar ge sig in där. Lewis Hamilton tar andra plats. Okej, så nu har vi kommit en bit in här i varv 17. Lewis Hamilton håller sig bra bakom Perez. Kanske snart en form av attack här, vi ska se. Upp här, han försöker insidan. Perez låser upp framhjulet. Det blir väldigt tajt för Lewis där, men ja. Ingen lyckat divebomb där. Hade nog inte lyckat vilket som, men Lewis är ganska desperat nu, så att ja, desperat vet jag inte, men första racet på säsongen, så att men nu när han har deras, vad kan han göra nu? Runt utsidan på Perez. Perez lämnar plats jämfört med Max Verstappen som just nu är P4 här bakom Lando Norris. Och jag kör helt. Vad hände där med Lewis? Lewis tappade ganska rejält där. Men ändå räddade det ganska bra ändå. Okej, nu är vi här näst sista varvet av racet. Lewis Hamilton leder med Sergio Perez precis bakom. Kommer det någonting kunna ske här från Sergio Perez? Så ser jag när vi följer med dem. De här sista varven. Perez kommer ju då ha... Alltså jag skulle säga att däcken är nog ganska lika här om man tänker medium så hard. Lewis däck kanske är lite sämre. Men de borde ändå vara ganska jämna. Ingenting här, även för sådana DRS. Fortfarande är extremt jobbigt att köra om på den här banan. Eller det beror på vart man är. Ska se vad han kan göra nu. ERS igång. Slipstream. Här finns ju dock ingen DRS. Men det är DRS. Det är någonting som finns på den här rakan. Så kommer nu se vad Perez kan göra. Lewis lägger sig. Defensiv. Perez blir lite blinded. Det är lite trouble där. Perez har ledningen. Side by side. Into turn one här. Side by side, Perez tar en igen, Lewis får bättre traction, ja, det är ganska lika men får bättre fart. Lewis Hamilton har skratt DRS där. Side by side nu, Perez ger inte upp den här fighten. Sista varvet nu, Perez leder in här, ingen ger upp i det här. Absolut ingen ger upp nu. Perez har ledningen. Kan Lewis göra någonting här? Han divar som in i baden. Kan han få in greppet nu i däcken, det får han. Sergio ligger tvåa. Men kommer få DRS nu. Kommer försöka ta chansen nu. Lewis drar iväg lite här. Ser jag ifall han får någon chans här att köra om. Full power, han gör ingenting nu. Inte många kurvor kvar nu när sista här. Slipstream från Perez. ERS förmodligen igång. Kommer han kunna göra någonting här? Han går för ett sista hopp här.
Men ingenting jag kan göra. Lewis Hamilton har vunnit. Har vunnit the Bahrain Grand Prix. Och gör det i stil också. Tar ut alla on pros och så. Det här var ett sjukt race. Lewis Hamilton tar vinsten. Sergio Perez P2 och Valtteri Bottas P3. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it. Takes over the lead of the Drivers' Championship after an excellent result. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? I'll probably go for Pierre Gasly. The team did a good job with the strategy to put him in amongst the pack, but it's the driver's job to capitalize on those opportunities, and he did so with a lot of skill. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one. Okej, så det där var helt enkelt första racet i den här full calendar season, jag vet inte vad man ska kalla det, men Lewis vann. Det blev jävligt tajt här på slutet som ni kunde se. Perez och Bottas finishar podiumet. Pierre Gasly kom fyra, det är bra från han. Max Verstappen, tyvärr tog han lite damage på vingen där. Så att... Ja, femma fan, men han tog fast och släp. Men ja, det var det enkelt. Tack för att ni tittat. Tack för att det inte är något karriärläge här, så är det helt enkelt slut här. Så tack för att ni kollat. Ses nästa video. Hej då.